Tja, Fredrik från Let's Just Movies. Idag har jag tagit mig till Stockholm, Älvsjö, Stockholmsmässan. Idag ska vi träffa upp lite härliga sportfiskare som ska hjälpa mig att köpa beten till dagens tävling. Sportfiskemässan Fishing Challenge. Så att, jag tycker att vi tar ett varv här på mässan så möter vi upp första personen. Let's fish! Tjena, Viktor här på Sportfiskepilar och Söder Sportfiske. Nu står vi här på mässan i Älvsjö och superkul. Och jag blev tillfrågad att ha visa er tre stycken beten som ni måste ha med er nästa gång ni åker ut och fiskar. Först ut har vi ett Scout jerkbait. Det här är ett superlätt och lättfiskat jerkbait. Kan vev jerkbait rycka hem det hur du vill. Kommer det massvis med färger så att du kan anpassa det till just ditt vatten. Sen har vi en personlig favorit, Scout Swim 14. Det här, speciellt med den här, är att du kan sätta på, det är ett vanligt swimbete, men om du sätter på till exempel en instant spinnerbait eller en spinnerbaitarm, då förlorar du inte den här gången utan den kommer fortsätta ha såna här S-kurvor. Det kan vara grymt tätt. Och sen har vi också en nyhet för år, Scout Shad Curly. Det här, mina vänner, tailbeten, det är ett måste för alla. Nu har Söder sitt egna, perfekt sävlig gång. De här betena får ni bara inte missa. Vi hörs! Tjena, Olle här från Bengtsons fiskebutik. De här tre bitarna slänger jag ner i potten för att köra lite omväxling som en nättelake när det är kallt i vattnet. Funkar bara på senhösten och våren. En Muras Mouse funkar perfekt året om. Kan du även köra en pigshed bakom om man skulle vilja ta bort dubbeltailen istället. Och sen självklart en Wolfqueak. Funkar alla väder och överallt. Kanon. Tjena, Petter från Gator här. Det här är mina två favoriter. Gator Catfish 35 cm och en Gator Gam 27 cm. Jag slänger in dem i potten. Tjena, Niklas, Jigga.nu här. Jag slänger in den här i potten. Handgjuten Wolf Creek Chad 25 i färgen Pulken. Hallå allesammans, jag heter Tobias Ekvall från Team Galant och jag tänkte först vara elak och sen kom jag på att jag kan vara snäll också. Så jag körde in en sån här flatnose 15 cm, en flatnose 12,5 cm, men till slut så också slängt i en sån här i potten och den Nace Mad Max och den har jag fångat så mycket gäddor på under hela våren. Så det här, alltså du kommer ju bara kunna kasta ut de här betarna och fånga gäddor, du behöver inte ens beva. Kasta ut och sen så meta lite så blir de här avklarade. Skitfiske på det! Så där då har vi samlat in alla beten för dagens fisketur. Jag tänker så här, vi sticker ut i båten, möter upp Janne och så tar vi lite mer regler för dagens fiske där ute. Det här kommer bli riktigt spännande att se om de här betena kan leverera. Nu kör vi, let's fish! Tjena, Janne, Team Brunjädda. Men jag har sett tidigare i produktionerna. Det ska bli intressant idag att se vad de här betena kan leverera. Yes, ni har redan fått se vad det är för beten som ligger i den här kassen. Så jag tänker att vi plockar i ordning varsitt bete ur påsen. Det vi får ur påsen, det är det vi kommer få fiska med idag. Den som drar flest gäddor på de här betena vinner. Får man längst fisk så får man 2 poäng. Antal gädda, 1 poäng. Jag tycker vi börjar. Varsågod, du får äran. Jag tar första. Plockat bete. Tar vi den där? Jajamän. Scoutkörd. Och jag har den från Gator. Uff, den där hade jag velat haft. Någon wobble. Där har vi något. Den där kör vi. Där har vi den. Wolfquick. Kolla, kolla, kolla. Och sista. Jajamän, då är det klart. Nu kör vi. We'll be right back.
Så då har vi stannat till första spotten. Jag slänger på den där. Scoutjerken. Lite naturliga färger. Jag tror att den här kommer gå riktigt hett i vattnet. Jag hoppas vi att gäddorna är på huggen nu. Nu jäklar ska jag ta första. Ett kast, en gädda. Nu kör vi. Ja, vi har kommit in till en liten gräsvik här. Haft det lite tungt nu under morgonen. Får vi se om det kan stå lite gädda här kanske. Det är dags att det hugger på nu. Sitter Jannes första här. Se om det är något att ha. Hon är ganska fin. Fin gädda. Inte den var så stor. Den hänger inte med. Är den skaplig? Ja, den är fin. Den är fin? Ja. Den är fin. Äntligen. Ja, fan. Ja. Ja, 93 cm. Bra start. Jag tog på scoutshad. Excel. En bit in i vassen. Jag har en gädda in i munnen, men det kanske inte syns. In och käka. Ska jag få simma hem. Sådär. Jajamän. Perfekt. 1-0 till Janne. 1-0 till Janne. Det är lite ny sjö för oss här. Vi letar oss runt. Vi har hittat en hel del fisk runt grynnorna. Lite betesfisk och annat som har stått på grynnan. Vi kommer att dra tillbaka dit senare, för att vi har sett lite större individer och förhoppningsvis så har vi lite huggvillig fisk där. Det har varit rätt trögt här på morgonen, kastat av väldigt många vassvikar och där vi tror att gäddorna har stått placerade, men det är inte huggit på förrän nu. Det är nu den här 93an kliver på och vi är i kontakt med 4 andra fiskar nästan direkt när vi stannar här. Så att vi är helt rätt ute och letar längs vassarna, men grynnan vi passerade med betesfisk, där stod det lite individer. Så att vi ska leta oss här runt här ett tag. Får vi se om det är lite fler beten som levererar. Janne leder som sagt, nu har han 1 poäng för en fisk. Han har 2 poäng för längsta, så att Janne har just nu 3 poäng. Jag har lite att jobba i kapp. 3 fiskar upp, då är vi lika, men jag ska gå om. Mina beten, de ser lite hetare ut än hans tycker jag. Så att, nu kör vi. Ja, det blev det som Tobbe sa. Det var bara att kasta ut och ta några vevtag. Så satt den där. Liten, men idag är det antal. Så det betyder 2-0 till Janne. Sådär då, det blir inte alltid som man har tänkt sig.
regnet stoppar oss idag. Vi har inte paraplyer och grejer för att skydda kamerautrustning och mickar för att stå i det här regnet och filma och fiska samtidigt. Så att, tyvärr, vi får skylla på vädret idag. Men vi har ju en vinnare. Och det är Janne. Han drar hem tävlingen, tar in 4 poäng. Och det här är vandringspokalen. Varsågod min vän. Thank you very much. Bra fiskat. Detsamma. Riktigt bra fiskat. Och har du gillat det du fått se, framförallt tipsen ifrån betesbutikerna inne på Sportfiskemässan. Om du har gillat att få se de tipsen till ert vårfiske eller höstfiske, så tumma gärna upp det här klippet så ses vi i nästa video. Skitfiske på er. Let's fish!